En ny mätning har kommit ut från Novos som säger följande. Hur skulle svenska folket rösta om det var val idag? Den frågan besvarar diagrammet nedan för undersökningsperioden 19-26 juli 2021. Väljarbarometern säger ingenting om hur det kommer att bli i framtiden, utan hur det ser ut just idag. I den senaste undersökningen från SVT-Ovusjuli är Vänsterpartiets uppgång statistiskt säkerställd. Och då är det så att vänsterpartister, jag är med i Vänsterpartiet, är ganska nöjda med det här. Och, visst. Men jag har gjort en uträkning på de här siffrorna och jag dyskalkulerar kanske fel, men problemet är att om resultatet blir så här så förlorar Stefan Löfven makten, om jag har räknat rätt. För att då ramlar Miljöpartiet ut och så ramlar Liberalerna ut. Även om Centern då får det igenom att vi måste gå till vänster för att kunna undvika SD, så spelar det ingen roll för att Centerpartiet, Vänsterpartiet och Socialdemokraterna får tillsammans, enligt, om jag har räknat det här, att 46% av rösterna. Och Moderaterna, SD och KD får tillsammans 47,1% av rösterna. Och det som förmodligen kommer hända då är att en del stollar inom Centerpartiet tänker att vi vill hellre ha makten före våran heder. Så då kommer de gå över hit. Alltså, då kommer de dumpa Annie Lööf och så kommer de försöka bilda regering med. Eller det som kan hända är att en massa liberaler röstar på Centerpartiet. Men alltså riksdagsledamöter som sitter för Centerpartiet efter nästa mandatperiod, om det här är resultatet, kan då bara säga när vi bildar en majoritetsregering med de här tre nissarna. Och alltså med Moderaterna, KD och SD. Så att för vänsterns del, Vänsterpartiets del, så är väl det att visst, knäpp en pilsner och fira över det här, men vi måste organisera och så efter det så måste vi organisera och kampanja och så, jag vet inte allt vi måste göra, så in i helsike. Så vi måste börja nu och in till nästa val. De här Kristdemokraterna, Moderaterna och Sverigedemokraterna har redan börjat. Men att vi måste kampanja för att se till att att vi får så pass hög andel i riksdagen att de här är blockade från att regera. Och sen då en fråga till Centerpartiet, till alla centerpartister där ute som faktiskt inte vill ha SD vid makten. Det är en fråga som jag funderade över. Hur kommer det sig att Jimmy Åkesson inte skulle ha en chans mot Bernie Sanders? Ni står antagligen till höger om Bernie Sanders. Och ni tycker att den politik är bättre. Men hur kommer det sig att, och jag vet att Jimmy Åkesson skulle förlora mot Bernie Sanders därför att 2016, när Donald Trump lanserade sin kampanj, så tänkte folk inom det republikanska partiet att den här personen kommer vi inte kunna kontrollera. Han är alldeles för ohanterlig och man försökte stöta utanifrån, alltså göra sig av med honom. Så Fox News bestämde sig för att han har ju inga argument, för att Trump har inte det. Han har ingen policy. Så låt oss ha honom att möta Bernie Sanders.
Och Trump ville göra det, men hans kampanjorganisatörer insåg ju att om Trump möter Bernie i en debatt så går Trump under. Och ni kan ta reda på det här själva. Om ni kollar upp debatten mellan Slavoj Zizek och Jordan B. Peterson och jag vet det. Det finns alltså att om du har saklig socialdemokratisk alltså solidarisk vänsterpolitik, alltså policy, och vet hur du ska framföra den, om det är vad där fokus ligger, så då kan Jimmie Åkesson i bästa fall stå och nicka. Men han kan inte göra något med det. Detsamma gäller Ulf Kristersson och Ebba Busch. De kan stå och nicka åt det. Men de kan inte, ska de argumentera, de kan inte argumentera emot. Så att jag vet inte. Och ni kan kolla upp det. Det finns, om ni vill, vänster. Sam Cedar står för övrigt inte särskilt långt till vänster. Eller om ni vill kolla upp en person, alltså han är typ socialdemokratisk. Och han debatterar, han bemöter alltså libertarianer som, alltså typ centerpartister eller alltså liberaler, fast liberalerna har väl i alla fall dess ledning har ingen typ av ideologi längre, det är bara makt och pengar. Men precis som en betydande andel av Socialdemokraterna. Men han behärskar dem i, alltså, om de diskuterar policy och olika saker. Och samma sak med Noam Chomsky. Att ni borde, att alla de här människorna står mer eller mindre till vänster. Noam Chomsky, Slavoj Zizek, Bernie Sanders, Sam Cedar, Michael Brooks, han lever tyvärr inte längre, men att alla de här står mer eller mindre till vänster och i en debatt, alltså inte bara i debatten, men alltså i politisk engagemang gentemot, alltså om du ställer dem gentemot en person som Jimmie Åkesson eller Ulf Kristersson, så vinner de folket. Och ja, är du centerpartist borde du fundera på varför det är så. Vänstern, alltså nu, alltså vi måste börja organisera nu. För att om jag har räknat rätt så vinner den bruna alliansen om det står sig så här.